Hej allesammans, låt mig också få hälsa så mycket välkomna från SKLs sida till den här allas vår dag vad gäller digitalisering. Jag tänkte börja med att göra någonting som inte är helt vanligt för SKL och för en intresseorganisation. Och det är att jag tänkte börja med att visa några av våra egna slutsatser och siffror och sen ta och utmana dem med en del andra slutsatser från andra branschorganisationer, myndigheter och så. För vi från SKL har ju generellt sett några av de högsta förtroendesiffrorna i hela Sverige. Och det beror ju mycket på att när vi tar och publicerar någonting så är det testat och tryckt i många olika delar. Men vi kanske inte alltid är lika bra att utmana oss själva och sen ta in input från andra håll sen när vi väl har hittat vår form. Och för mig så är lite grann den här dagen, det handlar precis om det. Att vi ska våga utmana de saker som kanske är sanningar och sen ha verkligen högt i tak. För jag hoppas att det kommer komma härifrån med fler idéer och var nyfiken på att hitta vägar in i digitaliseringen i framtiden. Jag tänkte börja med en ganska färsk publikation som heter Ren Fakta. Och den här är egentligen tänkt att vara en någonting som slår hål på myter om det att man håller på att montera ner välfärden, att barngrupperna i förskolan blir större och att klasserna blir större och så vidare. För det är faktiskt inte så. Tittar man på hur det ser ut just nu så ser man att man är väldigt nöjd med hemtjänsten generellt sett. Över 90% är nöjda eller mycket nöjda med sina barns förskola. Mycket eller ganska stort förtroende för vårdcentralen har 63% av alla invånarna. Sjukhusen ligger nästan på 70%. Och det är faktiskt så att barngruppernas storlek har inte ökat utan tvärtom så har andelen barn i gruppen med färre än 15 barn minskat. Och det är så att man satsar i reala termer mer än någonsin på svensk skola. Och lärartätheten har ökat med 8% under 2000-talet. Låter inte det här helt fantastiskt så att säga? Man kan väl säga som så att det är väl inte riktigt så alla bilder av verkligheten ser ut. Mycket sätt att fippla bort dessutom allting här. Jo, och man skulle kunna säga också då, den här bilden som vi förmedlar väldigt ofta gör ju också att man känner lite att saker och ting är väl kanske frid och fröjd och kanske lite svenskt sådär väl godkänt och att man kanske kan luta sig tillbaka. Men problemet är att de som jobbar i offentlig sektor, de känner inte riktigt likadant. Faktum är att om man tittar på den här presentationen ifrån branschföreningen Sveriges företagshälsor som mäter arbetsmiljön både i offentlig sektor och privat sektor i Sverige så är det faktiskt precis tvärtom. I den årliga mätningen som har gjorts sedan 2010 så ser man en ganska dramatisk negativ utveckling som man har kommit fram till. Och det här är så att säga, statistiskt säkerställda siffror på intervjuer och så. Där man ser att inom kommun så har man gått ifrån 7,2 i deras index som man har ner till 6,5. Och tittar man bakom de här talen så ser man att de allra sämsta resultaten hittar man inom skolan där man har kommit ner till 6,0 i det som de kallar för jobbhälsoindex som handlar helt enkelt om hur man sammantaget mår i arbetet. Och tar man och går till nästa lilla del som jag tänkte ta och titta på ifrån Statskontoret så har vi den här offentliga sektorn i korthet. Och det kanske inte är så att alla ni har legat och lusläst den här rapporten varje kväll. Men vi har i alla fall tittat närmare på den. Den här handlar framför allt om medborgarnas uppfattning om kvalitet i offentlig sektor. Och det som den här säger, det är en del intressanta saker som att inom kommuner och landsting så är man generellt sett nöjdare än vad man är inom den statliga sektorn. Men det som hur att jag hoppade till lite extra det är att man har faktiskt tittat återigen med väldigt statistiskt säkerställda mängder intervjuer som man kollat på medborgarnas uppfattning om hur man tycker att verksamheterna fungerar. Och ni som ser den här listan, ni ser att man har gått in och har löpande varje år tittat på grundskola och sjukvård men man har även tittat på kollektivtrafiken och äldreomsorgen, i alla fall som det är jämförbart. Och det som är slående i det här balansmåttet när man tar och då mäter hur många som är nöjda eller mycket nöjda minus de som är missnöjda eller mycket missnöjda så ser man alltså att det är en kontinuerlig trend att man faktiskt har blivit ganska mycket mindre nöjd med verksamheterna under den här tidsperioden från då de senaste 10 åren. Och tar man då och lägger samman de här bilderna så kan man liksom summera att vi lägger alltså mer resurser än någonsin i reala termer på välfärden, både vård, skola och omsorg.
Och generellt sett får man ändå säga att vi tycker ändå att ja, men vi är hyfsat nöjda med det här på något sätt. Men när man tittar närmare på de här senaste 4 åren så ser man ändå otvetydigt att nöjdheten minskar löpande inom skola, vård och äldreomsorg. Och tittar man på de som jobbar i de området så uppger alltså de att de mår sämre för varje år som har gått sedan år 2010. Och då kan man fråga sig, hur går den här bilden ihop? Är det någon som har några bra idéer om hur det här går? Jocke kanske har någon kul idé. Ja, precis. Man kan ju förstås tänka sig att det här beror på en mängd olika saker. Men efter då de senaste åren, nu har jag jobbat 2 år med just digitalisering bland kommuner och landsting helhjärtat på olika sätt. Och jag tror helt enkelt att det som vi invånare upplever är en form av analog stress inför vårt förhållande till det offentliga. Och då frågar jag allihopa, analog stress, för googlar man det, på Twitter finns det en träff på analog stress, så att man använder inte ordet analog stress så mycket. Jo, analog stress, det definierar då som motsatsen till teknikstress, och det känner vi alla till. Att tekniken som finns i våra fickor, i våra datorer och överallt gör att vi blir stressade över att hela tiden vara tillgänglig och man kan hela tiden göra någonting nytt, pillra och agera på det som finns. Och analog stress, det är helt enkelt motsatsen. Att det är så att det är helt enkelt sjukt jobbigt att inte kunna fungera och jobba och kommunicera digitalt. Att inte kunna uträtta alla de ärenden digitalt gentemot offentlig sektor som man är så van att kunna göra på andra områden. Och här är nämligen listan på exempel jättelång. Jag vet inte om alla ni känner till, men 20% av alla svenska kommuner idag, de har inte en enda e-tjänst. Även om det är så att vi som kanske bor i Stockholms stad eller vissa andra av de större kommunerna har ett antal e-tjänster, så är det alltså 20% som inte har en enda e-tjänst. Och då spelar alltså ingen roll om man vill söka sitt bygglov, om man vill anmäla sig till kulturskolan, ställa sig i förskolekö, utan allting sker den analoga vägen. Via papper eller möjligtvis telefonsamtal med mig, men då vill ändå ha en pappersblankett i slutändan. Ska man beställa en lokaltid för innebandylokalerna eller beställa mat genom hemtjänsten, så är allting analogt. Och det är lite grann som man säger nästan så här, move along, nothing to see here. Nothing, i alla fall ingenting digitalt någonsin av detta. Och jag vet inte hur ni känner det, men för mig så är det inte särskilt kul att behöva ge sig kast med den här blockflöjtsanmälan som man ska ta och göra då en gång i halvterminen. Just när man kommer hem på kvällen, man ska skriva ut det här pappret, det ska pillas ihop, man ska hitta kuvert någonstans och någon form av frimärke, och så ska det här postas. Och ännu värre om man ska ta och säga upp sig från någon verksamhet som gör då att det går och tickar saker månad för månad. Man blir väldigt stressad över att inte kunna ta och agera digitalt. Och det värsta det är ju att jag vet ju att det är ganska enkelt för både för mig och kommunen att ordna det här. Och från början så var ju inte det här med analogstress någonting som var särskilt utbrett. Det fanns några early adopters som hade en känsla av att jo, men det här är möjligt att göra digitalt. Men det är faktiskt någonting som har hänt sedan de smarta telefonernas intåg har kommit, och de trender som Jocke tog och berättade om från början här. Det är att fler och fler människor förstår helt enkelt vad som är möjligt att göra digitalt. Och vi har lärt oss att det är smartare att lösa de här sakerna, att kunna vabba via telefonen, att kunna läsa bankärenden, göra bokningar, kalender, surf. I princip alla administrativa saker vet vi att vi kan sköta digitalt. Och det värsta som kan hända då, det är förstås den där ömsesidiga stressen som uppstår när vi vet att, när både jag som brukare, som medborgare vet att ja, men det här skulle man kunna göra så mycket bättre. Men det vet även de som jobbar på kommunen. Därför i deras vardag så tar de faktiskt också i människor och gör alla de här sakerna digitalt. Kanske inte med kommunens egen utrustning eller landstingets egen utrustning, för att man inte har samma möjligheter där. Men som privatpersoner så har de sin smarta telefon och gör precis samma saker. Och då uppstår en sorts dubbel analogstress. Man står helt enkelt där och gör saker på ett sätt som man upplever är väldigt, väldigt ineffektivt. Och just det här med avståndet som ökar då, mellan den digitala värld som vi föreställer oss så som den skulle kunna vara och den analoga värld som vi i väldigt många fall lever i analog sektor, offentlig sektor. Det var en ganska bra freudiansk slip. Det där avståndet mellan den värld vi ser framför oss att vi skulle kunna ha och den verklighet vi har i offentlig sektor, den upplever vi faktiskt bara ökar hela tiden. Vi vet att det finns andra sådana klyftor som ökar, just den här mellan de kommuner som ligger långt fram och den femtedel som inte har några e-tjänster alls. Men även här känns det som att det ökar.
Och lite grann så är det den visualiseringen. Jocke, nu visade inte du en annan bild som du hade på guldlänken från offentliga rummet. Så jag tog faktiskt med det, men jag tycker den visualiserar det också. Och det är den här undersökningen Ungar och medier från 2013. Den visar på helt enkelt skillnaden mellan internetanvändning via mobiltelefoner bland unga då 2010. Det är den här kurvan som är där nere. Du ser att 16-åringarna då, 7% av dem använde mobilen för att komma åt internet. Och sen 2,5 år senare, 2012-2013, så var man alltså uppe då på 94% under samma tidsperiod. Och då är det klart att det här är ju inte bara ungdomar som har fått samma möjligheter, även om det blir extra stressade här. Här är alltså ungdomarna under de här åren gått ifrån att kunna på några sekunder ta och googla om det som läraren säger verkligen stämmer eller inte. Är den där kungen den som man säger att den där kungen skulle vara? Eller när läkaren tar och pratar om att skriva ut ett läkemedel så kan man ta fram det på fass innan läkaren ens har hunnit skriva in det i förskrivningssystemet till exempel. Men i resten av samhället ser det ju faktiskt likadant ut. Även om det kanske inte är samma riktiga dramatiska ökning. Men utöver tiden så ser den likadant ut. Så det hittar på ordet nu då, analog stress. Det är klart att det är en förenkling, men det handlar ju helt enkelt om att om vi uppenbart och ineffektivt inte utnyttjar digitaliseringens möjligheter som vi alla lär oss att de fungerar, då uppstår helt enkelt en analog stress. Och jag tror att det här skapar de spänningar som jag talar om, och det är någonting som kommer helt enkelt leda till ökade spänningar på många sätt. Och om vi inte tar och hanterar dem så kommer vi tvingas hantera dem på sätt vi kanske inte är beredda att göra. Men jag tänkte förekomma det. Hur känns det här generellt sett? Är ni med mig så här långt? Tror ni på det här med analogstressen? Jag tror faktiskt att det är så pass enkelt. Och jag tänkte nämligen ta och testa lite grann vad jag tror är botemedlet mot den här. Om vi ska ta och bekämpa analogstressen som den ser ut. Och lite förenklat så tror jag att det handlar om att göra ett digitalt kunskapslyft för beslutsfattare och medarbetare. Att vi sätter tydliga digitala verksamhetsmål. Det här kan låta jättekorny sådär. Och säkerställa organisationens digitala leveransförmåga. Men det ligger en hel del under det. Och sen så kanske mest spännande, öppna verksamheterna för innovation. Det här är också en liten tidslinje det här. Jag tror att det är ungefär i den här ordningen man måste göra saker och ting. Man måste börja med det digitala kunskapslyftet och sen komma vidare. Och förhoppningsvis någon gång ta och öppna verksamheterna för innovation. Men om vi börjar med digitalt kunskapslyft för chefer och medarbetare. Jag tror att det är det första steget som varje offentlig organisation behöver göra om man ska vända trenden med den här försämrade leveransen jämfört med förväntningarna som gör att vi ser de här sjunkande trenderna. Och jag väljer också särskilt att säga med chefer och medarbetarna för att bägge delarna behövs. Men jag tror att beslutsfattarna helt enkelt har en nyckelroll i det här för att det ska fungera. Och på SKL så har jag och min medarbetare Åsa Zetterberg, och vi har ett antal medarbetare här i rummet. Vi har åkt land och rike runt i nästan 3 år. Du började för 3 år sedan åka runt för att prata då och träffa kommuner, landsting, myndigheter, olika typer av samverkansorganisationer i hela landet. Och reflektionerna som vi har med oss ifrån det arbetet är att ska det funka med att vända trenden vad gäller digitalisering och så att säga komma upp på banan någonstans, så måste man helt enkelt ha kunskap om digitaliseringens fördelar och veta hur man ska arbeta med det. Och det är ingenting som kommer av sig självt. Och där har alltså beslutsfattarna en nyckelroll, därför att om det är så att beslutsfattarna har kunskap om digitalisering så kommer de bli dedikerade och helt enkelt vilja satsa på digitaliseringen. Och det gör att eldsjälarnas projekt får bärkraft och som i sin tur då kan ta och lyfta och hjälpa medarbetarna. Jag har sett flera olika fall på där det finns goda eldsjälar, men det är oftast då svårt för dem att nå ut och bli annat än ett väldigt litet isolerat gott exempel om det inte får fotfäste i organisationen. Och det enda sättet att få fotfäste i organisationen är just om man tar och lyckas då lyfta med beslutsfattarnas digitala kunskap. En annan förutsättning är också att det finns åtminstone en högt ledande tjänsteman eller politiker som förstår digitaliseringsmöjligheter. Om man kommer ut någonstans och märker att det inte finns någon som har förstått det här, då har ju den organisationen helt klart ett problem. Då måste man ta antingen och rekrytera in det eller förhoppningsvis få in den personen i organisationen på något sätt. Men den här första personen är otroligt kritisk. Sen så är det ganska lätt att en kan bli två och två kan bli tre, även om det i sinom tid kan ta tid.
Och ett bra exempel på det här, det är ju Värmlandskommunerna som har, får man väl säga, det kändaste och mest brett fungerande samarbetet av svenska län, där man inom Värmland har 16 kommuner som samverkar i en driftsnämnd och gör en massa olika digitala tjänster. Och kommuner som Storfors skulle aldrig ha kommit på banan utom det. Men då är det inte en slump att bakom det så döljer det sig både en kommundirektör som är väldigt engagerad och kunnig väl i digitaliseringens möjligheter. Det finns ett kommunalråd som ställer sig bakom, förstår det, har den visionen. Och en IT-direktör som dessutom klarar av att prata verksamhetsnytta och saker på en strategisk nivå, inte bara servrar ungefär då, som står och snurrar. Och hade det varit två stycken, då kanske det har blivit ett lite mindre framgångsrikt länssamarbete. Och hade det varit en, så hade det blivit någonting annat. Men den här nätverkseffekten och se till att det finns flera sådana personer är otroligt viktiga. Med det här digitala kunskapslyftet så tror jag också det är otroligt viktigt att den här eldsjälen av ledningen blir och kommer vara en ambassadör och håller det här arbetet under sina vingar. Tills dess att det blir fler som förstår. Ett bra första sätt att komma igång med det här, som jag tror att alla organisationer måste börja med, det är ett lokalt strategiarbete där man helt enkelt tar och definierar sina övergripande mål och visioner med vad det är man vill göra på digitaliseringsområdet. Agendarbete kan vara om man förstås kommer ifrån ett landsting eller en region på olika sätt. Och här är det otroligt viktigt att man då jobbar beredande med de övriga i sin ledningsgrupp. Så att inte de kommer på efterkälken. För om man går ut och i ett sånt här strategiarbete och möter medarbetare och omvärld och inte är så att säga lite förberedda på att ha åtminstone en liten förkunskap, då kan det vara lätt hänt att man blir rädd för att göra bort sig i det här. Man upplever att man inte riktigt räcker till. Så att det är en väldigt kritisk fas där att man faktiskt får med sig de närmaste personerna i ledningen för att de också ska kunna vara ambassadörer och hänga med på tåget och sen komma ut i sina verksamheter och stödja det fullt ut. Och sen så under den här processen är också väldigt viktigt, där kommer det nästan alltid fram eldsjälar som ger sig till känna eller på olika sätt kommer fram när man jobbar lokalt med sånt strategiarbete. Jätteviktigt att ta och fånga upp dem, inte minst för nästa fas när det handlar om faktiskt att bryta ner det här till riktiga verksamhetsmål och klara av att leverera någonting på riktigt. Och det tror jag är nästa sak som man behöver ge sig på. Digitala verksamhetsmål och leveransförmåga, som jag sa det lite grann. För när man har lyckats få sin strategi på plats, då gäller det ju att kunna ta och formulera vägen. Hur ska man kunna verkliggöra den vision och de saker som man har kommit överens om och enas om i strategin? Hur ska man kunna få det här på plats så att det här blir en naturlig del av ens vanliga budget och att de verksamheter som faktiskt finns där ute gör någonting av det? För att jag har skrivit här om digitala verksamhetsmål, och det kan ju låta lite konstigt, men vad jag menar med det är att om man verkligen tror att den här analogstressen tar och existerar på det sätt som vi faktiskt själva upplever och tror att nej, men vi kan inte jobba på det här sättet som är så pass ineffektivt, då tror jag att man ska inte gömma sig bara bakom sån här typiskt offentlig sektor målsättningar som att skapa ökad tillgänglighet genom en bla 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 bred fora och sen så någonting som jag kan säga att varenda verksamhetschef som har lite erfarenhet och känner att man inte riktigt är med på tåget klarar lätt av att ta sig och slingra sig ur där. Utan var istället tydlig med vad man vill åstadkomma. Om det är så att man ska kunna göra alla sina ansökningar på nätet för att man tror att invånarna vill kunna göra det, sätt då sådana verksamhetsmål. Om man tror att föräldrar till förskola och skolbarn vill kunna ta och få fredagsbrev och utflyktsinformation i mobiltelefonen, ja, men sätt då sådana verksamhetsmål så att det blir konkreta projekt som lyfter det som vi identifierar och tror att medborgarna faktiskt vill få det bättre. Och så finns det förstås utmaningar. Mycket av de här projekten inom digitaliseringen är vad man brukar kalla då för svåra att räkna hem ekonomiskt. Och det gäller inte minst då de små kommunerna, små organisationerna. Och det kan vara så att om man inför en digital ansökningshantering så kanske det i bästa fall går break-even. Men oftast så är det någonting som kanske kostar extra mycket pengar. Och då måste man också börja mäta saker på ett annorlunda sätt. I min egen kommun, jag var förut kommunstyrelseordförande i 4 år i Vaxholm, och det som jag var slående när vi gjorde bästa lyftet vad gäller en enda verksamhet på kort tid, det var när vi började jobba med bygglov på ett väldigt så
hands-on sätt väldigt kundnöjdhet. Att när varje bygglov gick ut så frågade vi också medborgarna, ja, hur nöjda är ni helt enkelt med hanteringen av det här ärendet? Och det var ju förstås oavsett om man hade fått avslag, om man hade fått bifall eller hur det nu såg ut. Samtidigt som vi började ha en digitaliserad process. Och just den här återkopplingen, att man på medarbetarnivå börjar få veta hur nöjda kunder är med någonting, gjorde att man fick en helt annan förhållningssätt till vad det var för tjänst man skulle leverera. Så därför betyder det med svårt att räkna hem. Ja, räkna hem på vilket sätt? För att vi ser den här paradoxen som man har i början, att vi fortsätter att satsa mer energi och mer resurser men fortfarande får mindre nöjda kunder. Då kan man fråga sig vad det är egentligen för resultat man ska ta och försöka mäta. Ska det fungera så tror jag också att i praktiken behövs det oftast lite smörjmedel. Är det så att det finns riktade insatser som man kan ta och lägga in så att olika verksamheter i en organisation kan få de här strategiska, de här konkreta verksamhetsmålen på fart, ja, men då ska man definitivt då använda dem. Men även om inte det finns särskilda satsningspengar så har man då enats om en digital strategi, om en agenda att man ska nå någonstans på en viss tid. Då får man faktiskt ta och ge sig på de vanliga pengarna i en organisation och enas om att nu så ska det här gå till digitalisering. Man kan liksom inte gömma sig bakom att det finns så mycket annat som är viktigt, utan då får man helt enkelt se till att prioritera det. Jag tänkte att jag kanske eventuellt ska ge ett annat exempel där, det med resursåtgång och resurseffektivitet. Det finns så många exempel. Nu vet jag inte hur många här som jobbar inom kommuner och landsting och myndigheter. Alla som jobbar i offentlig sektor på olika sätt. Och när ni har suttit i, gissa att många av er har suttit i olika typer av budgetprocesser eller delårsbokslut. Ni ska ta och berätta om hur verksamheten har gått och så. Och jag skulle säga att i alla fall mina erfarenheter är att man väldigt mycket tittar just på resursåtgång och resurseffektivitet. Det vill säga, hur ser lärartätheten ut nu? Hur många timmar har vi jobbat inom hemtjänsten? Ja, helt enkelt, vad är det man har lagt in för resurser? Och den här timmen som blir levererad, hur kommer den ut? Väldigt mycket mer sällan tar man och tittar på resultaten. Hur nöjd man faktiskt är med bygglovprocessen och så vidare. Och jag tror att det här hänger lika mycket ihop med det här med analogstressen. Att ska vi kunna få börja mäta på ett sätt, eller ska vi kunna få på fötterna så att vi identifierar den här analogstressen och klarar av att få verktygen för att lösa det hela, så måste vi också börja mäta kundnöjdhet på ett helt annat sätt än vad man typiskt gör idag inom offentlig sektor. Och sen om man ska kunna leverera det här i praktiken, då så när man har den här kunskapen som man hade i första delen, man har sina mål, så måste man också ha en form av leveransförmåga för det. Och en av de viktigaste sakerna är att man måste utse en person i organisationen som har ansvar för den strategiska digitaliseringen. Och det här kan ju vara en typisk sån CIO-roll i en större kommun eller till och med head of internet som det kan vara, som får ansvara för det och ha den här funktionen att på tvärsen kunna ta ansvar för digitaliseringen. Men den måste finnas där. I en liten kommun så kanske det är kommundirektören själv eller kommunikationschefen. Men någon måste ta det ansvaret för att det ska fungera. Sen måste man också säkerställa resurser som kan stödja löpande organisationens verksamhetsutveckling. Även i den lilla kommunen så kanske man inte har resurser att det finns personer inom socialtjänsten som jobbar dedikerat med digitalisering. Och det kanske inte heller behöver vara så. Men då kommer man behöva ta och se till att få den hjälpen, den coachningen på något sätt. Och där tror vi att nästa punkt är otroligt viktig. Samverkan, samverkan, samverkan. Att när det gäller att säkerställa just resurserna som kan stödja löpande, så behöver de finnas på plats. Och ett perspektiv på det där, det är ju vad man behöver generellt sett som en sån där då, vi säger att det är ett landsting som just har gått igenom den här processen. Man har den här kunskapen, man har sina mål, men det man kanske inte har, det är den här coachen i vardagen som klarar av att översätta det som man förstår att man behöver förbättra i verksamheten till det som blir den här praktiska verkstaden. Hur får vi det här bokningssystemet på plats? Hur får vi den här mobila lösningen att kunna fungera? Hur lägger vi upp den här webbsidan så att vi får en interaktiv sida emot skolans föräldrar vad gäller maten till exempel? Den coachen, de coacherna för de olika verksamheterna måste finnas på plats. Och är man då en för liten aktör för att klara av att ha dem själva i organisationen, ja men gå då tillsammans. Gör som i Värmlands exempel. Jag ser Karl-Arne där till exempel i publiken som
också har nära koppling till Värmlands exemplet då förstås. Se till att ta och gå samman med det. Säg att socialtjänsten där kan dela på en eller två sådana coacher som kan hjälpa till i flera kommuner på en och samma gång, så att det kan fungera. Det finns i Skinnskatteberg, så finns en av Sveriges yngsta och smartaste kommunchefer, han heter Nima Pushin. Och när han berättar om villkoren, något som heter Småkom, det är alla små kommuner som gemensamt berättar om sina utmaningar på ett bra sätt. När han berättar om villkoren att försöka verksamhetsutveckla en kommun med 4450 invånare, ja, men då förstår man att det här är nästintill en omöjlighet om man inte tar och hittar samverkansformer för att kunna lösa det här. För de kan helt enkelt inte rymma den spetskompetens som behövs inom den organisation man kan komma upp till. Och där kan man skala upp egentligen till ännu större organisationer. Det är bara det att viss spetskompetens kommer man nästan alltid behöva samverka kring, om det inte är så att man är så stor som Göteborg eller Stockholm eller Malmö. Och nästa exempel jag tänkte att gå in på, nu har vi liksom tagit det väldigt lite grundläggande, det är det som är kring öppen innovation. Och det handlar just också om en form av samverkan. Därför om vi pratar om samverkan i första läget nu så här långt, det är att man tar och samverkar i så fall mellan myndigheter, kommuner och landsting för att få saker att fungera. Så handlar ju öppen innovation om att kunna samverka egentligen med människor, näringsliv och företag. De i vår omvärld som kan ta och samverka med att få en bättre lösning. Och mitt favoritcase för eller samverkan, det är Lego. Jag vet inte om alla kommer ihåg eller minns, men du sa, på slutet av 90-talet så var ju Lego nära konkurs. Och man var riktigt på dekis, och tv-spelens intåg hade gjort att man tyckte att ja, men Lego känns ju jäkligt träigt. Ska vi inte hålla på med tv-spel bara istället? Det här, liksom, vem vill hålla på med någon plastklossar och grejer? Det är föråldrat på alla möjliga sätt. Och den första produkten som kom att visa vägen för den förnyelse som sen Lego gick igenom, det var Lego Mindstorms, den här lilla fina roboten. Och det är helt enkelt en Lego-robot som har en sån här liten brick, den här grejen som är i mitten som man kan ta och programmera med sin dator, så att man, det är en massa grejer. Och sen har den helt enkelt en massa olika Lego-bitar, så man kan bygga robotar som ser ut så här, man kan bygga robotar som ser ut som bilar, man kan bygga robotar som ser ut massa sätt. Den här tog man fram i samarbete med MIT i USA och lanserade. Och det som hände när man lanserade den här Mindstorms-roboten var en otroligt intressant sak. På bara 3 veckor efter lanseringen så hade man fått 1000 riktigt avancerade kunder som helt självmant hade tagit och organiserat sig i ett community på nätet. Inte någonting som Lego stödde, utan man hade liksom satt upp en sida och hittat varandra på 3 veckor. Och det som hände på det här communityt, det var att man inte bara utbytte information och kunskap om det här fantastiska som Lego nu hade lanserat i form av Lego Mindstorms, utan man utbytte också hack och förbättringar av hur man skulle kunna utveckla det här. Och grejen var det att det här var ingenting som Lego någonsin hade tänkt sig skulle hända, utan Lego själva, de hade gjort den här roboten och det här systemet och tänkte att man ska väl göra saker inom de här ramarna. Men här hackade man den så att man fick en massa nya funktioner som Lego inte hade tänkt på överhuvudtaget. Och det blev mycket bättre. Så det första man gjorde när man köpte sitt Lego Mindstorm var att gå till den här hemsidan och ladda ner de här hacken som gjorde att det här blev en ny typ av robot. Och cheferna på Lego, de tyckte först att det här var ganska negativt. Det här känns ju inte bra. De började prata om, agera själva i forumet och prata om att det här är väl olagligt egentligen att hålla på och göra på det här viset. Man undersökte också om det var olagligt. Men ganska snabbt så förstod man ju att det här är ju en jättemöjlighet. Plötsligt håller användarna nu på själva och förbättra den produkt som vi faktiskt inte hade gjort riktigt tillräckligt bra. Så att det blev ett större kundnytta och kundvärde för allihopa. Det här känns som givet, någonting som vi måste ta och stödja. Så man vände efter några veckor och tänkte att vi stödjer faktiskt det här initiativet istället. Och det blev egentligen startskottet för det som idag är ett väldigt mycket motsats till not invented here-mentalitet som råder på Lego idag. Och som sen gjorde att man hade Legos stora vändning och använde väldigt mycket öppen innovation för att kunna ta fram sina produkter. Och det här är ju egentligen ingenting konstigt idag med öppen innovation på det sättet. Men även om vi ser det på många sätt i näringslivet och framförallt i den digitaliserade världen, oavsett om det är Facebook eller App Store, så lyser det fortfarande med sin frånvaro på väldigt många sätt i offentlig sektor. Och man kan ju fråga sig med offentlig sektor, när kommer det vara möjligt att hacka, så att säga, offentlig sektor? När kommer det vara möjligt att hacka skolan och hacka äldreomsorgen och hacka vården på det sättet?
Och det är väl en fundering som jag har. Det är ju lite grann nästa steg nästan faktiskt. Det där. Om man tar och börjar med till exempel äldreomsorgen, matleverantörer och trygghetslarm. Det är ju inte särskilt långt bort. Man kan säga generellt sett, valfrihetssystem är ju någonting som vi har idag. Både inom skola, äldreomsorg och vård. Men det handlar ju väldigt mycket om att egentligen bara välja en aktör som tar och levererar hela kedjan till mig som brukare. Jag väljer den skolan, då köper jag det paketet. Jag väljer det här vårdgivaren, så får jag det paketet. Jag väljer den här äldreomsorgen, ja, men då kommer de här och ger mig hemtjänst. Men om man skulle ta och bryta ner det lite mer, om man tänker sig att man naturligtvis borde kunna välja vilka matleverantörer som jag vill ha inom vilken hemtjänstleverantör jag har, om det är kostnadsneutralt. Eller det här med trygghetslarm som det ser ut idag. Nu är ju trygghetslarmen någonting som man ska leverera på olika sätt. Så det kanske är ett farligt och dåligt exempel på det sättet. Men om det handlar om morgondagens trygghetslarm som är mycket mer än dagens. Varför skulle man inte kunna hitta ett sätt att själv få föra in det? Eller ens innan trygghetslarmen fanns, ett sätt att föra in någonting nytt som idag inte existerar och få det att samspela med offentlig sektor. På ett sätt som offentlig sektor ännu inte har behövt ta ansvar för. Man kan tänka sig lärplattformar och lärverktyg. Vad är det som säger att vi inte borde kunna utmana de skolor som vi har idag med nya typer av lärplattformar och lärverktyg inom de ramar som faktiskt finns där? Om det är så att den skola som mitt barn går i inte erbjuder till exempel en lärplattform med deep learning, vad är det som hindrar mig, eller vad är det som skulle hindra att man faktiskt tillät en sån hacking av skolan? Att, ja, men då kan väl eleverna ta med sig sådana saker själva. Är det verkligen helt omöjligt? Jag tänker att jag satt och funderar på det här, så det bästa exemplet, nästan och lättaste att ta till sig, är ju egentligen att hacka sjukvården. För det känns som att i dagsläget så är det så att man går till primärvården, vårdcentral, och så får man träffar man en läkare där, man kanske tar några prover, man får någon diagnos eller åtminstone en remiss, man går vidare till en specialistsjukvård, och man får, i hela det förloppet så får man egentligen bara den information som de här läkarna väljer att ge en. Och sen så sitter man lite där med det man har fått och kan vara osäker på om man ska gå och få en second opinion om det här eller inte. Men om man hackar sjukvården, det börjar ju egentligen med mig själv och min egen data. Det kommer ju börja med att vilja ta med mig min egen data som jag har mätt upp själv. Och ta med mig, jag kommer i princip kräva att läkaren och vården tar emot den här datan av mig för det första. Sen så när de tar emot den och tittar på, när jag säger ja, men titta på mitt blodtryck och titta på det här. Så vill jag ju dessutom ta del av allt det som de börjar ta prover på mig med. Och det vill jag själv förstås kunna ta åt mig i realtid och veta. Men jag har nu tagit de här proven och det samlar jag till mig själv. Nästa steg väl är diagnos. Det är såklart så att den här läkaren som har kommit till ställer ju då någon form av diagnos. Men istället för att man springer runt där i en sån stressad miljö som det kan vara, när vi nu ser att det finns automatiserade diagnosverktyg som Dr. Watson till exempel, vad är det som hindrar att jag istället skulle kunna komma med en sån egen diagnos själv, eller ta och egentligen utmana och ha en vuxen diskussion med läkaren och säga, ja, men om jag tar och lägger in alla de här sakerna här, så finns det ju mycket som tyder på det här, skulle inte det kunna vara någonting? Och sen så sista delen, efter det här så finns det ju en tänkt behandling som man ofta kommer fram till. Det är också någonting som är möjligt, speciellt om man kan ta och visa och bevisa inom de här ramarna att det finns olika möjligheter och det finns olika vägar att gå. Vad är det som hindrar däremot att man faktiskt börjar hitta andra former för hur man också kan välja alternativa behandlingar jämfört idag när man är väldigt beroende av att faktiskt det är läkaren som så att säga fattar det beslutet. Hacka offentlig sektor, det är någonting som jag absolut tror kommer hända. Och just inom sjukvården så upplever jag det är kanske det exempel som känns närmast idag. När det just ligger så pass nära en själv. Att det är någonting man är beredd att betala för, det är någonting man mäter. Det ligger dessutom väldigt nära ens egen intresse. Och går att förändra. Men samtidigt en värld där man väldigt vanligt att man nästan kan behandla ibland patienten som ett objekt som är någonting som ska behandlas. Och där upplever jag en enorm sån analog stress i antågande. Och tror att det kan hända väldigt mycket om vi inte ser till att möta upp det ganska snabbt. Det var mina 35 minuter. Jag hade faktiskt tänkt att ta en paus där för att ha lite tid för frågor också. Och jag är ärligt intresserad av att förstå om ni tror ni att det här är helt enkelt, tror ni att det här med analogstress är någonting vi kan ta och råda bot på det här sättet?
Vissa som ser det negativt för det här skulle kanske kunna säga att ja, men det här håller på att hända i alla fall. Vi ser att de här klyftorna ökar. Det kommer spricka på ett eller annat sätt. Jag vill inte riktigt se det så, utan snarare hitta vägen hur vi ska kunna sy ihop det här. Kan vi inte bara ge Per en applåd innan vi tar frågan? Har vi några frågor och påstående från publiken? Hur känner ni när ni hör det här? Vi kan börja där framme. Det kommer en mikrofon till dig också. Ja. Eftersom vi har lite folk där ute på nätet som följer oss. Jag vill bara tacka, jag tycker det var superintressant. Och det är alltid kul man kommer och man får lära sig nya ord som analog stress och det här med att hacka sjukvården. Jag heter Camilla Besaglo och jag kommer från ett företag som heter IP Only. Infrastrukturoperatör som bygger ut det nya fibernätet. Och det här är mer en reflektion kanske om också höra dina synpunkter. Därför att det finns ju, nu har du pratat mycket om hur kommunerna ska nå medborgarna, men att medborgarna också har tillgång. Det finns ju en utmaning med att nå ut med den nya infrastrukturen så att alla ska kunna ta del av de här möjligheterna som du pratar om. Jag tyckte det var intressant med Skinnskatteberg, för att särskilt små kommuner har ju stora utmaningar. Idag är ju de tätbefolkade områdena bra utbyggda med fiberinfrastruktur och värre på landsbygden. Och vi har ju det här konceptet som vi kallar för smart fiberstad, som handlar om att tillsammans med kommunen integrera hela kommunen i fiberutbyggnad, både från tätort men ända ut på landsbygden. Och i det här så ingår det också att skapa plattformar för kommuner och regioner att utbyta idéer och erfarenheter av till exempel, jag tyckte det var så intressant det här med att hacka sjukvården, att utbyta idéer och kring tjänster som till exempel trygghetslarm. Om man har en bra idé till exempel i Härryda där vi då har skapat det här, så kan man utbyta idéer med till exempel Malmö, Västerås, Örebro för att lära av varandra och inte behöva uppfinna hjulet på nytt. Och jag vill bara tillägga att vi är en infrastrukturoperatör, så vi har inga egna tjänster utan vi tillhandahåller bara själva infrastrukturen. Och hur ser du på det här med just samarbeten med näringsliv och kommuner och vad man kan göra för att utbyta idéer? Jag tror det är otroligt viktigt. Jag brukar nästan tänka i termer, alltså ska man tänka långt så måste man nästan tänka i termer av en digital utmaningsrätt, eller att näringslivet, att det kommer kunna gå sätta ihop olika typer av tjänster där man själv som brukare, jag brukar ta exemplet med om man tar och skaffar barn, så skulle hela kedjan då ifrån i alla fall att man vet att man är barn tills att det finns ett barn på förskola. Det skulle man kunna låta till exempel tidningen Mama vara den som är en aggregator av en sån livshändelse. Man skulle kunna tänka sig att de här olika lokala tjänsterna faktiskt levereras av olika aktörer och att de är delar i ett större samspel. Vi jobbar väldigt mycket med just livshändelser som ett sånt centralt perspektiv för att plocka ihop det. Men annars, att få in näringsliv och få in medborgares idéer och tjänster där tror jag är kritiskt. Vi kommer inte kunna leverera på det sättet som det ser ut idag, där vi har en mängd olika ganska stora mjukvaruleverantörer som är vana att leverera till kommuner och landsting och offentliga myndigheter som har en viss kritisk massa, en viss storlek, och sen ska tjänsterna fungera så. Vi vet att ett verksamhetssystem inom socialtjänsten ser ut på det här sättet. Och sen kostar det plötsligt då 400 000, 500 000 som inte måttenplatta eller hur det ser ut. Om vi inte klarar att samverka så att vi bygger större enheter på så att säga kommun- och myndighetssidan, då måste vi hitta ett sätt att kunna leverera de här tjänsterna på ett mycket enklare, mer modulärt sätt, så att det blir enklare att göra det där mycket mindre, om Skinnskatteberg ska komma på banan. Ja, jag tycker det var jättekul att höra, för att vi på IP Only så har vi en ledstjärna, vi säger att vi älskar internet och allt det möjliggör, och det är just för att det ska vara öppet och neutralt och att man inte ska just låsa in sig i modeller som man inte kommer ur. Tack så jättemycket. Vi får försöka hålla frågorna och kommentarerna lite kortare här nu så att fler får plats. Vi hade en där inne i hörnet. Jag måste bara säga, medan vi skickar micken där, det här med att skapa de här plattformarna för samverkan och diskussion.
Behöver de verkligen skapas? Alltså, finns det inte plattformar idag, som på tal om att inte återuppfinna hjulet, finns det inte plattformar redan? Jag tror att vi behöver skapa en sammanhållen sån plattform för de som jobbar egentligen hela offentlig sektor. E-delegationen tittade redan 2011 på att man borde göra någonting sånt. Visst finns det olika plattformar som fungerar, men ofta så är det inom ett litet snävt område, att alla som jobbar med miljöhandläggning av den här typen av ärenden hittar sin lilla nisch, och det kanske finns ett annat område inom offentlig sektor där saker tar fart på Project Place eller någonting. Men det här som är naturligt... Någonting fart på Project Place? Nej, knappt. Ja, det finns någonting. Finns det. Okay. Vi får prata om det sen. Men jag tror att det behövs faktiskt, jag tror det behövs en generell lösning där man kan ha det som en form av fallback. Om ingenting annat fungerar så ska det finnas där. Och sen tror jag det finns ett sätt, vi måste ha ett sätt att kvalitetssäkra att vi i alla fall når ut till alla våra 310 medlemmar och till exempel kan ställa en fråga: är ni intresserade av en sån här lösning gemensamt, och kan få ett grönt ljus eller ett rött ljus? Så att vi behöver någonting enkelt som håller ihop det. Mm. Jag tror att den plattformen heter internet och redan finns. Men det kan vi också prata om sen. Fråga där. Ja, jag håller med om det. Använd befintliga saker, förenkla, gör smartare grejer. Jag tycker det finns mycket att ta av det som Jocke brukar prata om. Men jag tycker det var jättebra kring alltså, utmaningar, problem, möjligheter etc. Kanon. Men lite mer, jag tror man ska fundera mer kring process. Alltså, digitalt kunskapslyft låter obehagligt för mig. Det låter som... Alltså 90-talet hade man någon sorts idé om att Sveriges småföretagare hade låg IT-kompetens. Man körde gigantiska projekt för massor med skattemiljoner som gick kass. Därför att ha ett uppifrån perspektiv, man tittar på någonting som skulle kunna vara likadant. Alltså småföretagare även då var ju extremt olika. En del fantastiskt kompetenta, en del helt icke-kompetenta och förmodligen också kloka val då. Efterhand som det dyker upp tvång eller fantastiska möjligheter, så blir småföretagarna fantastiskt IT-kompetenta. Men inte tack vare någon sorts nationellt uppifrån styrt kunskapslyft, utan det är liksom andra processer, mycket smartare processer, och också fokusera på mycket mer dramatiska språng. Till exempel det här med att använda sånt som finns istället för att bygga nya stora strukturer. Mm. Absolut. Kort replik, va? Jättekort. Jag tror att vi utmaningen som vi har, det är fortfarande den femtedel av alla kommuner som inte har kommit på banan överhuvudtaget. Och det är därför jag inte var inne särskilt mycket på processen. Man behöver den här eldsjälen, ambassadören i ledningen som man kan börja bygga på. Hur man tar sig dit ser ju väldigt olika ut i alla fall, och jag tror absolut inte på någon form av bara färdigstöpt kunskapslyft som man ska försöka trycka ut på alla kommuner, landsting och myndigheter. Men jag vägrar också tro att man bara kan låta bli att göra någonting, utan jag tror vi måste hitta ett sätt att jobba systematiskt för att få till ett sånt kunskapslyft. Vi märker i alla fall att där vi är inne i sådana processer och hjälper till att facilitera, så då accelererar man processerna och man får saker och ting att hända. Men och det är en öppen fråga tillbaka: hur gör man bäst i sån där kunskapslyft? För att kan man bara, alternativet kan ju inte vara heller att ställa sig vid sidan och inte göra någonting alls. Så frågan är nästan tillbaka. Mm. Vad tror ni i så fall man gör? Då ska vi fundera på det och prata om det. Sista frågan tar vi här nu. Sen kan jag säga att det kommer finnas möjlighet under paneldebatten senare i eftermiddag att ställa frågor också. Plus då digitalt naturligtvis. Sista frågan, tack. Ja, Therese Kristensson, Västerås stad. Jag hade ju hoppats att det skulle komma ett svar här som går. Så vi skulle kunna hem och jobba på det sättet. Men jag skulle vilja komma tillbaka till det. Jag blev väldigt glad när du tog upp det här med digitala kunskapslyftet. Jag tror det är exakt det som du säger nu också, Per, att vi måste in och facilitera och se till att ledningen får faktiskt en kraft i den här verksamhetsutvecklingen som vi måste ta oss an. För att vi ser att hos oss till exempel strateger och andra verksamhetsutvecklings- och utvecklingsledare, de är där, men de måste börja prata ledningens språk och få ledningen att känna sig bekväm med det här. Så jag emotser all samverkan, jag uppmanar alla i det här rummet. Jag är oerhört gärna med att diskutera hur vi kan komma framåt i det här. Det tyckte jag var ett bra slutord. Vill du säga någonting avslutande, Per? Inte mer än att jag tycker, låt oss behålla det. Jag tycker det känns som det är en väldigt bra energi när vi börjar diskutera de här sakerna och bolla dem. Så jag hoppas att vi kan fortsätta hålla den diskussionen levande. Både nu under, efter varje talare och sen under pauserna. Fullständigt förhållande. Bra, då gör vi det. Här ska du få lite energi i en box också. Choklad och applåd till Per. Tack.
Tack.